Måns Lindbäck. Lindbäck med en bra passning. Sen då klubba emellan när Carl Becker tar avslut och sen blir det lite håll igång här vid sargen. Lindbäck som är där för Södertälje, Jardeskog för Karlskrona, och det här fortsätter ju och växer ut till ett rejält slagsmål. Och där både Jardeskog och Lindbäck får iväg varsin rejäl träff som det såg ut. Ja, Lindbäck och Jardeskog då som har spelat färdigt, och Lindbäck han är rejält irriterad och några gester där i riktning mot Karlskrona båset. Jardeskog då som också har spelat färdigt. Alltså situationen Lindbäck och Jardeskog, det växer ut till en rejäl irritation de båda emellan. Där handskarna är på så långt. Men det blir ju ändring på det. Lindbäcks högra handske som han då har släppt. Ja, Jardeskog, ja, han behöll sina handskar hela vägen. Det såg ut som han släppte sin också, men det gjorde han ju inte.